Boris, och välkommen till dagens workshop som heter En vision för samisk mat i de nordligaste regionerna. Och den här workshopen är ju då ett samarbete mellan SLU och Slow Food Sápmi. Och det är jag, Isabelle Nordlund på SLU, tillsammans med mina kollegor Thomas Norby och Indigo Astalos Morell. Och från Slow Food Sápmi har vi Anneli Jonsson, Ella-Karin Blind och Victoria Harnesk. Och syftet med den här workshopen är ju att vi ska ha en dialog kring samisk mat i de nordligaste regionerna och hur vi kan tillsammans arbeta framåt. Vi kommer att spela in den här workshopen, så är det så att man inte vill vara med så ska man ha sin kamera avstängd, och skriver man också i chatten så kommer det att synas. Det kan vara bra att byta namn på sig själv så att man vet från vilken organisation eller vars man därifrån, och det gör man ju då inställningarna här på Zoom. Och för allas trevnad så tänker jag att det är bra också att vi är mutade. Vi har ju ganska späckat schema idag. Dagen eller förmiddagen är uppdelad i tre delar. Vi kommer ha del 1 som handlar om regionala livsmedelsstrategier. Sen har vi del 2 som handlar om visioner för samisk mat i de nordligaste regionerna. Och som en avslutande del så ska vi diskutera tillsammans breakout rooms.